Gruppmomentet visade sig vara en riktigt svår uppgift. Juryn ställer höga krav och det räcker inte med att man har en bra röst. Här måste samarbetet fungera för att man ska ta sig vidare. Förlåt. Aj, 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 aj. Det här var inte teamwork. Det var inte bara det att det inte var teamwork. Ni var riktigt, riktigt urusla. En getingstucken getabock inne på NK varuhus. Brendan. Mm. Det var malplacé och förvirrat. Tack så mycket. Ni kommer få besked senare idag. Tack. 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 Oh, det var bland det. Bland de knasigare syner jag har sett. Så jävla tråkigt. Jag är så jävla missnöjd på mig själv, besviken. Det kändes som de flesta i vår grupp tappade text. Det blev bara blackout liksom. Det är som de sa, det är skämskudde. Det är tråkigt när det går så här dåligt. För det var verkligen, det var under all kritik. En getingstucken getabock inne på NK varuhus, Brendan. Det gick åt helvete, så jag känner för att vara för mig själv. Det känns för jävligt, får jag helt ärlig. Därför jag vet att jag kan mycket bättre. Jag vet att jag gjorde mycket bättre för mig för genrepet och nu fuckar ut det för hela gruppen. Men nu minns jag inte riktigt, men Alexander beskrev mig som en stycken gris. Vad tror du han gick någonstans? Ja, men Lisa tror att det var han som stod på andra sidan gatan. Ja. Men vi kollar. Tja! Ja, vi ses. Ha det bra. Vem var du snackade med? Min son. Det känns som att du liksom blev helt kräkt här. Ja, det blev jag verkligen. För det gick... När vi stod och repade där inne så gick det hur bra som helst. Mm. Som... Känner du att din insats påverkade gruppen? Ja, oja. På vilket sätt? Nej, men alltså det... Jag glömde bort orden, började waila. Det är inget vet om saken att hade jag gjort som jag skulle så hade det gått frisbar. Okej. Okay. Jag fattar. Kan du ge mig 10 minuter? Ja, du kan få 10 minuter, absolut. Jag vill bara kolla att du var okej. Ja. Vi ses, ha det bra. Ja, vi ses.